jobba mot Herman. Du vet att det är en sopstation där det är en lastbil nu typ. Gå in i soporna så jag har hittat hem. Ja, gå dit och sen på den här vägen går du mot Herman. Ja, där borta är han där. Vi är ute och filmar vintervideo, vinteredit. Ni är förhoppningsvis sett den när ni ser det här. Du, vi ska köra kongpress här och så springer jag side och någonting kul. Men du får köra nu. Men inget hoppfull. Okej då. Varför kan inte Måns Månsson vara? Titta på hans läppar. Kom precis med handen. Yes. Ja. Klarar vi det här sportet? Dag 2 av filmning. Idag har vi lite mer snö. Det är en vecka senare. Och vi ska fortsätta jobba på vintervideon. Nu ska jag möta upp Joel i Wilhelmarens Park. Så ska vi dra och leta efter spots. Sen så skulle Måns vara med också, men han slutade svara i morse. Så vi tänker gå hem till honom och plinga på. Antagligen så sov han och klockan är typ snart 12:30. Så... ja, vi får se. Vi har fint väder att filma i alla fall. Så. Jag går upp med och ja. Väntar här. Ja. Hej då. Ses en annan dag. Nej. Vi ses om 10 minuter. Eller kom till parken på andra sidan. Men Hans kan ju inte idag. Jo, det kan jag. Jaha? Det här är bra content. Dagens första spot. Ett väldigt traditionellt spot för oss. Vi har tränat här under många år. Och Joel ska köra... en line, wow. Det blir, ni får se. Boom. Nice. Ska vi köra på det där då? Ja. Ska vi köra på det där? Alltså var den bra eller? Ja, det var bra. Vad gör du vän? Vad gör du? Okej. Oh my god, jag trodde den var så här fast. Ah. Jag landade på kanten så. Ah. Nej. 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 Jävla fucking äckliga. Att när du landar så liksom bara visar du att det liksom, alltså du ska inte snubbla utan att ta kontroll. Och sen bara började kuta. Så blir det nice. Vi har en ny line på G. Kongpress på den här. Dit. Sen vet du det, köra swing. Och sen turn. Och sen landa där och typ. Någonting. Kul. Cool. Vad gör du, Jor? Wow! Ah! Jävlar vilken thumbnail! Fan vad det där. Jävlar vad rip. Nice. Bra Joel. Bra, kör. Nej! Måns, vart är du? Okej. Okay. Skynda dig. Skynda dig. Okej, ring Måns, ring Måns, ring Måns. Hallå? Hallå Måns. Måns, skynda dig. Nej, Joel, vi ska stanna här. Han ska köra den här linen. Joel. Jag bara ser framför mig typ där. Det är en sån här grej som typ... alltså, tänk så här,
maxa line. Man kommer med 100% fart. Side är mycket snyggare. Men här har vi inte 100% fart. Så vi behöver hoppa över den lilla. Så det är ganska fucked up. Där skulle jag ha en kilo. Alltså snygga dive fronts med mycket fart. Det är asnyggt. Det är snyggt. Men här går det väl typ. Herman, kom igen. Jag råkade sätta på kameran. Fan. Sånär. Så inte du lyxpåsar. Jag gillade inte. Oliver som skitsamma. De flik, oh shit, kanske ska vara klart nu. Smaka. Kommer jag säga, cool edit. Men jag kan inte filma dem. Exakt. Oh, vad flik. Jag ska sluta filma nu. Lägg dig pasta, jag ber dig. Nej, vi ska äta det där då. Jag får ta typ bara lillen. Lillen! Nej, filma mig inte, baby. Nej, vem är det där? Det är min. Nej. Inte så mycket. Skämtar du med mig? Nu har du delat upp det där i två. Är du seriös? Tänk att vi två till. Som ska ha. Seriöst. Vi kör här istället. Sådär! Aj! Du har inte suddat den! Ja! Jo, jag suddar! Aj! Min knä! Du tittar här! Nej, bro, jag tittar genom kameran. Ja, det räknas du förstår. Nej. Ja, min kärlek! Kör dokumentär. Jo, det känns det. Känns det? Att ta så här cool. Nu måste vi gå och handla så vi inte kör lite pins. Åh, kolla, jag har sett 200 spänn. Nej, du kollar. Hallå, jag får plocka mig. Ska vi gå till Coop? Ja. 25 eller 26, sorry. Sorry. Nej. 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 Kolla här, sketch. Shit, du måste. Hallå. Är du hype eller? Kiss me. Oh lala, måste in i fokus. Fokus. Fokus behövs. Hitta fokuspunkt nu. Filma främlingarna bakom dig och framför dig. Så är det nice, så blir du utskämd. Jag kan inte vara tänken. Ja, no shit, jag bort här. Vi köper smäller en video. Dag 3 av inspelning. Yes. Vårens första blommor. Det börjar vankas spring sesh. Hallå, jag har inte gjort bakåt på skitlänge. Du måste göra det idag. Jag har inte gjort det på hela den här veckan, eller förra veckan typ. Du måste göra det idag. Jag har inte gjort det. Okej, så spot nummer 1. Running press. Boom. Hoppa upp, svinga ner, ta sig ner, side, glida ner från räcket. Tyst din fula Audi. Och nu ska vi filma. Timelapse-vinkel på er. Får ni hamna här. Sådär. Så, nu har vi gjort några försök med att filma, men vi måste bearbeta den där lilla sliden. Och träna. Ja, och träna på den, så det blir off-cam. Alltså man är ju aldrig i den här delen av Hammarbyhöjden. Det här finns ju typ inga, eller man fattar vad jag menar. Egentligen här är ju typ en riktig Hammarbyhöjden, inte riktigt. Riktiga Hammarbyhöjden ligger ett halvmeter, det är riktiga höjden. Där ligger tunnelbanan, där ligger lekparker, skolor. Sen där du bor, det är inte heller såhär Hammarbyhöjden när riktigt känns. Nej, det är egentligen, alltså det är jättenära liksom. Ja. Det är ju fortfarande Hammarbyhöjden. Okej. Okay. Är du redo? Yes. Kör.
Nej. Min kamera har letat fint. Ah, ja, men vi kör. Volvo! Behind the scenes material deluxe. Det har vi fan sagt i en annan video. Jag tror det. I vilken video sa vi behind the scenes material deluxe? Jag tror det var i... Det var träning på Rudboda torg. När jag så här kastade ner kameran till Måns från det där taket. Och så bara behind the scenes material deluxe. Och så bara droppade den. Ja. Behind the scenes material deluxe. Fångar du? Jag vet. Yes. Ah, vi har såhär drängt den här, eller drängt. Joel såhär ligger snö på räcket så att han ska glida snabbare. Fan. Men hallå, men när ska ni åka? Fyra. Så, tack för att ni har kollat på den här videon. Det här var första behind the scenes videon av allt extra material vi har fått från vintereditan. Vi kommer släppa den till nästa vecka och efter det så blir det en find the spot video. Så hoppas ni tyckte om att få det här lilla extra materialet som en liksom... Så ni får se hur videon gick till att producera. Så lämna en like om ni tyckte det var nice, kommentera något schysst och prenumerera på kanalen. Så ses vi nästa onsdag med en till. Nästa.